Tjena och välkomna tillbaka till Minecraft Online på Suicore. Och vi är i Batcaven igen. Och wow, kan jag få ta mig upp? Ja, idag tänkte att vi kunde fortsätta lite på Batcaven eftersom att vi inte har jobbat så mycket här på senaste tiden. Så idag ska vi öppna en ny del i Batcaven. Så vi ska typ ta bort lite från väggen här. Och göra någon gång neråt, tänkte jag. Jag har inte riktigt planerat ut hur, men det hade varit coolt med någon glasruta här typ. Och sen, så ska vi göra något nytt rum där nere. Och så ska vi ha världens grotta, såhär, världens hål ner där, tänkte jag. Och då ska man kunna gå över det. Även om vi ska ha någon glasbro över där. Och där ska man typ kunna, jag vet inte hur vi ska göra riktigt där, men... Vi ska ha, jag tror man kanske får gå vidare där och sen så komma bort till någon del där. Och där inne ska vi då ha en del med massa farming grejer och farm, massa farms, alla möjliga farms, typ melonfarmer, pumpkin farms, sugarcane farms, wheat farmer, helt fully automatic wheat farmer, kanske villager farmer. Vad mer? Kanske någon mob spawner, vi får se. Ja, nej, kanske inte. Vi får väl börja med att typ göra någon ingång här, så att vi skulle kunna typ använda oss av TNT för en gångs skull, eftersom att vi inte har gjort det så mycket nu ändå. Så ja, vi går och hämtar det, för vi har ju faktiskt ganska mycket TNT nu när jag fyllde år så fick jag ju massa TNT. Så okej, vart la jag det, tror på redstone-lådan, tror jag, eller i redstone-lådan, här. Så vi har en del TNT. Vi kan börja med 24. Vi behöver inte bränna bort allting. Men ja, så här bakom har jag faktiskt redstone lamps. Det har jag haft ganska länge nu. Men det är rätt kul. När man öppnar den så tänds de av de här lådorna. Eftersom att det är trapped chests. Så jag tänkte på det. För att jag frågade ju så här. För vad jag ska ha istället för redstone block. Så det får bli oaktiverade redstone lamps. Som kan aktivera om man vill. När man öppnar lådan. Jag vet inte om jag visade det här förut, men jag har i alla fall redstone lamps där nu. Så, okej, TNT. Nu har jag för sig ingen tändare, så jag borde nog hämta det också. Ohoj, lite dirt. Okej. Kan jag ta och göra så här, tror jag. Hoppas på att det inte spränger för mycket. Okej, wow! Det här blir coolt. Det där blir coolt, för att det var ju dirt här, så att det sprängde bort mycket av dirten. Vi skulle kunna... Ja, nu råkar vi spränga bort lite såna här fences, eller vad säger jag, iron bars. Så, men om vi tar och spränger bort, eller hugger bort kan vi göra, all sån här dirt här. Så får vi så här en ganska naturlig grotta här. Och, wow, okej. Där, och just det, här går faktiskt en gammal väg som jag gjorde. För att... ta mig igenom här från olika raviner. För ni vet, jag letar efter den här ravinen, en ravin. Det finns en till ravin här bakom. Så jag antar att den här vägen kommer gå till den ravinen också. Så vi får se hur det blir med det. Men hej Enderman. Jag ska nog hämta lite iron bars och lite grejer så att vi kan fortsätta. Boop-boop-doom. Okej, vänta, vi ska byta plats på de här. Jag brukar alltid ha silk touch längst till höger. Oj. Okej. Så här uppe ska vi bara blocka igen så att det inte blir så. Sådär. Så att det inte blir lika fyrkantigt här. Vi kan ju för sig lägga till lite block här. Oj, nej. Så att vi... Eller så att det inte spanar mobs här inne. Eller så kan vi bara tända här inne. Och här fanns det en ingång. Ja, men vi fortsätter här nu så att vi kan ha någon trappa neråt här, tror jag. Så vi skulle kunna spränga en till TNT här för att bara tjäna lite tid. Eller, nej, inte här nu. Vi lägger den lite längre ner för då spränger den mer. Så. Okej. Inte för mycket nu, tack. Så. Så det kommer gå en trappa neråt här.
hade tänkt. Så vi får ta på det här med. Okej, okay, så vi börjar med en trappa här. Sen så vet jag inte hur vi ska göra med iron barsen om de ska fortsätta. Men det här blir nog bra att de fortsätter in till väggen här. Och så sätts de fast i väggen liksom. Och här skulle man ju då i och för sig kunna lägga trappa hela vägen så här. Men eftersom att man då går in i, alltså om man skulle ha en trappa här så kommer man gå in i stängslet på den sidan. Så jag tror vi fortsätter så här. Det var rätt snyggt. Så här, okej. Okay. Och sen, här ska vi ha en stor vägg då. Eller vad säger jag? En stor glasruta i väggen. Och jag antar att vi får lägga block här. Och så, här lägger, ja, Det får bli en konstig ruta. Vi kanske fortsätter neråt här. Sen får vi se vart det passar att ha en ruta. Så vi lägger dit så här. Det här kan vi ta bort. Så. Och det blir coolt om det blir som så här små grottor så här. Inne i väggarna. Oh shit, vad mycket dirt det var här. Så. Oh wow. Det var väldigt mycket dirt. Och sen så hittar vi lite ores. Skönt. Ni kanske inte ser någonting nu. Jag vet inte. Sätter en torch där. Okej. Okay. Så. Så här inne, kommer det definitivt kunna spana mobs. Så jag vet inte vad vi ska göra åt det. Vi tar det sen. Så. Vi fortsätter här. Så. Ska vi sätta en torch här. Okej. Okay. Och sen så här. Jag ska ta fram min silk touch pickaxe. Så hugga alla block med silk touch. Så att vi får stone istället för cobblestone. Jag gillar det mer i stenform. Alltså istället för kullerstensform om man säger så. För att det här kan du lätt göra om till stone bricks direkt utan att behöva smälta det. Så, ja. Jag vet inte hur långt ner vi ska gå med det här. Men det jag hade tänkt var att om vi hoppar ner här. Oh, det jag hade tänkt var att ungefär någonstans här kanske. Då ska det vara ett stort hål som går rakt ner. Och jag tror att vi ska spränga det med TNT. Och då ska vi spränga det på det här, sättet. Att man tar och bara lägger TNT så här. Så gör man så ända upp hit. Så att vi kanske gräver ner, jag vet inte hur djupt. Det kommer inte vara så farligt. Vi är på level 17, så jag antar att vi får gräva ner. Ja, vi kan väl gräva ner till level 5 ungefär, där bedrock kommer. Och sen så spränger vi upp allting. Och då kommer det se ut som världen så här. Hål här. Och sen så kommer vi ha som en ett plus. Hur ska vi klara? Vi låter så att det här är en bro. Som går över hålet. Det ser ut som ett plus. Ja, vi får se exakt hur det blir. Men något sånt, så att man kan. Ja. Det blir som en till intersection eller korsning här. Och den kommer gå till olika ställen och olika farms. Jag funderar på att ha en 4x4 piston door. Och då en eller en 3x3 kanske. En sån här vault door kallas det. Alltså, då är det att det ser ut så här. Själva dörren är så här. Så det här är en vault door. Att ett block är liksom ett block in. Hej. Men man kan göra en sån här dörr också. Men jag tror det är snyggare med en så här. Så att det ser ut som att det är ett vad heter det? Vault. Vad heter det på svenska? Ja, ni vet vad det är. Så vi får fortsätta. Jag antar att den här kommer gå ner. Om man tänker sig att den går, trappan går så. Så kommer den ungefär hamna här. Och då bygger vi den här grejen här sen. Så jag ska bygga klart den här trappan. Så nu är det klart. Och jag lyckas pricka in det på exakt den här torchen så att det blir jämnt och så. Och sen så här sprängde jag bort lite mer så att vi får plats med typ lite vatten. Så nu kan vi väl ta och placera in någon så här glasruta. Så nu ska vi se här. Om vi tänker oss att den är här. Skulle man kunna ha en bra ruta då, ska vi se. Kan jag så här. Så vi har en helt fyrkantig. Sen kanske man kan ha en till här längre in. Där det blir här. Okej. Okay. Oj. Får se hur det blir då. Ja, då kan man ha så här. Okej. Okay. Så glas här. Och så byter vi ut det här såklart. Mot vanlig sten. Okej. Okay.
Så, och sen glas här. Så går vi och kollar hur det ser ut. Så vi har en ruta där och vi har en ruta där. Okej, bra. Så, i och för sig, den här rutan skulle man kunna göra större om man vill. Men från början tänkte jag liksom att det skulle vara en stor ruta längs med vägen. Men det kanske är bättre att man bara gör så här. Och här skulle vi kunna ha typ... någon så här... nu ska vi se. Vi byter ut det här mot coal, eller stone brick. Och sen så kan man ha slabs, sådär. Kanske block här. Jag vet inte. Så det ser ut som att det är en del av trappan som man kan gå ut här. Något sånt kanske. Vänta. Så här, jag vet inte. Det kan vara sådär. Nu ska vi se här. Här kan vi ta bort lite mer. Ska inte helt fyrkantigt, men vi kan göra så här. Något sånt. Får lägga till lite block kanske så det är inte helt perfekt. Kan ta bort det där. Så. Okej, det blir bra. Så här ska vi spränga nu då. Så mitten av det här. Det är inte ojämnt. Så vi antar att vi ska ha... vi kan ta här. Så... ja, här blir perfekt. Så att nu ska vi gräva ner här. Förhoppningsvis kommer det ingen lava. Har jag fire protection? Ja, bra. Så nu gräver vi ner här till level... ja, så långt ner vi kan tror jag. Okej. Oj, här har vi bedrock så det är ingen idé att spränga. Så vi går upp så här med TNT. Så. Något sånt där. Okej, så nu kommer det ju spränga bort lite grejer här kanske. Men nu kör vi. Så nu kommer det smälla till. Wow! Oh, perfekt, perfekt. Nice, okej. Så nu är nästa steg att ta bort sådana här grejer. Så perfekt. Vi kan lägga dit lite block här så vi kan kanske hoppa. Yes, okej. Det här vatten, eller den här, ja, vattnet här ska bort. Eller vi ska ta bort de där blocken så att det kan rinna. Kom igen. What? nu. Sådär. Jag skulle kunna blocka för så här. Sådär, så att det blir mer. Ja. Så nu rinner det ner här. Det blir perfekt. Sen, här ska vi såklart ha glas. Så det kan väl... ska det börja här kanske? Jag vet inte hur det blir. Men nu när jag väl tänker efter. Jag tror inte att vi kommer ha någon direkt korsning här. Utan jag tror vi bara kör den här rakt fram. In. Och sen så... har vi någon dörr här som man kan öppna. Så det blir någonting sånt här. Och vi får placera ut block här på sidan. Sådär. Så den går så här. Och iron bars. Så. Här vet jag inte hur vi gör men... ja, så. Okej. Sen... de här kan bara vara tre block. Eller ja, som man ser ner. Och... nu får vi ta och fixa till det här också. Men det kan jag göra off cam. Sen här ska vi väl inte ha någonting speciellt. Vi kan låta det vara så här. Jag vet. Vi fyller igen allt här med vatten. Så jag ska se om det kan det finnas några diamonds här tror jag. Om man har tur. Jag tror inte det va? Nej, det ser inte ut som det. Vad synd. Men det här fyller vi med vatten sen. Så det blir en liten vattenpöl här nere. Sen om man vill skulle man kunna fixa till så att det här hålet ser ut som att det fortsätter längre upp. Så det inte bara är ett plötsligt hål. Utan att det ser ut som att det ska vara så i ravinen. Ända upp till taket där. Om ni förstår vad jag menar. Ja, annars är det bra som det är nu. Säg gärna vad ni tycker. Ska det fortsätta så det ser ut som att det har varit ett hål genom hela skiten. Och upp en bit i taket kanske. Säg vad ni tycker. Men det här blir nice. Så kommer man igenom här. Och sen så iron bars. Boom. Sen får vi fortsätta här kanske göra någonting. Vi får se. Man skulle ju kunna bygga ut det här så att det är mer glas. Men vi kan testa sen. Men här borta har jag en perfekt idé för väggen här. Eller hålet här menar jag. Vi kan bara placera iron bars eller stängsel så här. Så. Och så. Och sen här. Och här.
Nej, inte det. Ja, skit i den. Och så. Sen här kan jag väl ta bort. Så att det ser ut som att det blir lite så här avlägsen. Ja, jag vet inte. Det påminner lite om i ett så här kloaker. Ni vet när det är så här stängsel i rören. För att inte, jag vet inte, någonting som kan komma igenom förutom vatten antar jag. Det ser rätt coolt ut. Där inne skulle vi också kunna ha någon vatten som rinner så man kan kolla på någonting i alla fall. Och det skyddar mot mobs. Så det är perfekt. Sen måste vi fixa något ljus här inne. Och då skulle man kanske kunna sätta lampor här på sidorna. Istället för de här blocken. Så att det inte blir lika enformig färg. Eller så sätter man det i taket. Vi får se. Och här måste vi också fixa några lampor så att det inte kan spana monster där. För här borta kan det spana monster. Och typ där. För att det är level... Eller light level. Ni ser här så är light. Det är på light level 6 här. Light level 7 här. Och här har det gått ner också. Men vi måste ha någon lampa här. Sen måste vi också fixa... Någon typ sån här grej. Det ser ut som någon sån här stödpelare från marken. Det ska vara en sån där också så att som sitter fast i väggen. Hej. Hur kan han skjuta på mig utan att ens titta på mig? Så jag tror att jag ska fixa till lite här nere så att det ser bättre ut. Och vi måste akta oss för sånt här. Oh, hej. Ja, jag ska fixa till lite här så att det ser lite bättre ut. Så här blev det. Och nu har vi en större... glasgolvgrej, jag vet inte vad man kallar det. Och här nere har vi lite vatten nu. Så ja, det är typ det här. Här inne tänkte jag att vi skulle först göra någon dörr här. Vi får se hur det blir. Och den kanske blir ungefär här, så vi får väl kanske dra ihop väggen mer. Och sen här kan vi ha en korsning typ. Så ja, här kommer vara alla möjliga farminggrejer helt enkelt. Och jag kom på att ja, man kan dra en väg in hitåt. Så kan man ha massa saker längs med väggarna här. Vi får se. Alltså det kommer inte synas, men... Den här, vi får ha en lite simplare farmer hitåt. För ja, det är inte jättetjock vägg här. För vi vill inte att det ska synas ut någonting hit. Vi kanske kan ha en ruta här som man kan titta ut. Vi får se. Men jag kom på att det finns ju en till ravin här borta. Så att vi kan ta oss upp här. Snälla. Ja. Please. Så. Nej! Men... Så, okej. Okay. Så det finns ju en till ravin här. Och... om vi har tur... Så kanske den här... Går in i den också. Nej, vänta nu. Om man kollar på nivån, hur djup den här ravinen är och hur djup den här ravinen är... Ska vi se. Nej, jag tror inte det. Det kan vara bra eller dåligt. Det är vad man nu tycker. Bara för att... Då kommer antagligen inte den där gången komma in i den farmen. Och då kan vi göra mer saker. Men jag tror det blir så. Och det är bra. Men annars hade man kunnat haft en till sån här grej. Där borta. Men ja. Så vi kommer ha massa farmer här. Dit kommer också gå något håll med massa farmer. Sen kan vi ju göra något ställe häråt. För vi kan ju utnyttja det här om vi vill. Så att det är inte bara hitåt man kan komma från det här. Men ja, det vart väl rätt bra. Med några rutor så här och så. Sen så här uppe har jag gjort någonting mer här uppe tror jag. Jag tror inte det. Nej. La jag till, eller sa jag att jag la till den här lampan här? Jag vet inte. Men jag gjorde det för att det var för mörkt här så vi kunde spana mobs här och här. Och det här är rätt coolt. Den går liksom, får ström genom det här blocket. Och det här blocket sitter här så det ser nästan ut som att den tänds av sig själv. Och här var också lite trixigt. Det går liksom, redstone kan vi se här. Det går redstone här, in i det blocket här. Och det blocket blir powerat av en repeater här. Som blir powerad av samma redstone som den här blir powerad av. Så att det var rätt trixigt att fixa till det här. Men det gick. Det ska vara block där och där tror jag. Ja. Okej, men vi kommer inte fortsätta någonting mer på farming-delen idag. Men vi ska ta och kolla in en guldfarm som har byggt på servern. Och jag ska kanske... bygga en sak till åt dem så jag får använda den. För tyvärr är den privat så alla får inte använda den här deras guldfarm. Och den är skitbra. Alltså man får så mycket XP av den så att den är bättre än ännu en farmen. Så den vill jag gärna komma åt om jag får. Men ja, vi får se. Jag ska kanske bygga ett system som helt enkelt kastar upp items
till där spelaren står. Så att man inte behöver gå ner hela tiden och samla upp alla saker, utan att det kommer till dig istället för att du behöver gå till itemsen. Och jag hinner inte bygga den grejen idag, men vi kan gå dit och kolla i alla fall. Och sen, så i nästa episod så börjar vi på det, tänkte jag. Så jag ska gå dit. Jag tror det är Twice som håller i det projektet, men Filip och CV och Nedsing tror jag har hjälpt till. Så vi går bort dit. Jag vet inte alls vart det ligger, så jag ska ta reda på det nu. Hej! Hej. Okej, här är guldfarmen. Wow, jag hoppar hela tiden. Jag råkar göra så att det blir auto jump. Okej. Stäng av på klockan. Vad är det för klocka? Jag vet inte, det är någonting så jag kommer in här som slänger ut svärd och sånt. Men om du kommer ner och kollar kistorna så kan du se hur mycket vi har fått. Ja, men det är så här, det är sorteringssystem som så kastar den bort onödiga saker. Typ. Alltså om du kollar längs den kistorna så kan du se hur mycket guld och sånt där. Guld. Oh. Wow. Vad har vi här? Oj, hjälp. Oh shit. Okej, det där är fullt. Okej, så här har vi själva... Det är här själva där de studsar upp och sånt. Och här har vi bara massa skräp. Så antagligen hade Nedsing byggt den här maskinen som ska skicka upp allting. innan jag fick chansen. I och för sig var frågan mig i fredags. Nu spelar jag in det här på söndagen. Jag var inte hemma i lördags. Så, eller igår blir det i och för sig. Men ja. Får se, ni har ju lagt ner mycket tid på det här, jag har inte sett det någonting. Nej, och där och ser väl upp ut någonting här. Vart kommer all XP upp det här typ? Om data som jag bara i kistan behöver. Här, okej. Okay. Och sen går du upp på typ den här glasbiten. Och hoppar och skjuter för en... Vart då? Du ser du den som sitter fast bort då? Va? Eller om du ser det här så mycket bättre. Och den som sitter fast här i blocket. Va? Sitter fast? Ja men, kom upp här. Okej. Okay. Där sitter en pigmen under ett släp. Ja, okej. Och sen ställer du där vid glasgrejen. Här? Ja. Okej. Okay. Gå ner istället, inte på. Rå kommer inte okay. Så nu är det rea på pappersrullar, så nu kommer alla... Om du kollar upp sidan nu så kommer typ allihopa där uppe. Pappersrullar, vad sa du? Jo, jag vet vilka sköt i rea på pappersrullar. Okej. Okay. Så... Nu ramlar de ner och dör allihopa. Mm. Och den här är ju såhär AFK-bör, så att du kan liksom bara stå en tjonta hela tiden, för att om du är en tjonta är level 30 så går du ner i 27. Och medan du har såhär gått ner i 27 så går du upp i 30, så du kan liksom stå konstant i en tjonta i level 30. Och det kommer hela tiden zombie-pigments? Typ. Ja, de bara såhär... Ja. Och jag var level 36 när jag kom hit. Oh, wow, den här farmen är bra. Men om man tänker, om man står AFK lika länge som det tar att vara i en farmen, så tror jag man tjänar tid på det här alltså. Ja, jag slog AFK i typ en timme tror jag skulle gå ut med någon kompis, och sen när jag kom tillbaka så var jag i level 160. Wow. Så den är ganska effektiv. Wow. Nu är det, jag vill också ha tillgång till det här, hur ska jag göra nu då? Vi får förhandla, ska jag, Eftersom att ni har byggt det här och lagt ner tid på det, kan man kanske så här betala för att få använda det, jag menar. Okej, nu känns det som att CV har snott Fedde Farming-böcker med. Shit, vad mycket som är pigments. Ja, de kommer tracka dig så länge du är här. Så lika gärna, om du går ner här och ställer dig där nere, då kommer alla samla sin klump på sidan. Wow. Ja, men det var kul att se. Shit alltså. Ja, men det blir nog allt för den här videon faktiskt. Så jag hoppas ni gillar den. Tack så mycket för att ni tittade. Så ses vi i nästa video. Hej då! Oops. Det var med meningen här. Nu ska jag. Okej, hej då.